vet inte, jag har faktiskt det. Ja, jag ska till Helsingborg. Jag väntar på Lasse här. I helvete heller. Och så hurrar vi på stången. Ett fyrfaldigt leve för misarna stången. Den lever. Hurra, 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 hurra. Det är inget för att gå in i kameran.
är så långt i skräll. Vi sitter och kollar det från morgon till kväll. Upp och ända då, upp och ända då. Här är byxorna i ändan på väg. Gubben han tog sina byxor och gick och då kan vi tro att det är kärringen. Det kommer lite barn och ungdomar nu som ser de sitter och småhoppar. De tränar nog på små grodorna, tror jag. Det blir spännande att se om vi kan få ihop några ringar här sen. Har du någon? Ja, alltså, jag har inte tagit mig då. Det är så konstigt. Nej, du får säga. Vilken ton har du? Just det. Okay. Okay.